Varmt välkomna ska ni vara hit till Samspråk. Roligt att så många kommit hit och lyssna på detta sista idag föredrag. Här har vi liksom pratat om den oönskade tredje uppgiften som efter ett samtal visade sig vara önskad. Om att nästan var fjärde svensk är 65 plus. Och hur ska vi ta tillvara den kompetensen? Där var panelen enig i att det fanns några poänger som vi kunde göra där för att lyckas med detta. Hur minskar vi algblomningen? Den panelen, det intressantaste med den var att alla miljödebattörer numera har blivit sams och går liksom taktfast framåt. Och det, optimister? De var starka optimister skulle man kunna säga. Och sen har vi talat om klimathot och de policyprofessionella här också. Och nu kommer vi till de oheliga allianserna. Och hur ska vi bäst nå millenniemålen? Det är ju lite sent nu att tala om hur vi bäst ska nå millenniemålen. Men vi kommer gå vidare från den diskussionen. Samspråk ordnas av Forte, Vetenskapsrådet, Formas och Riksbankens jubileumsfond. Och det ska verkligen vara ett samtal mellan forskare och politiker och andra beslutsfattare. Och det är nionde året i rad som det ordnas här i Almedagen. Och nu då, med den långa introduktionen, jag har försökt att dra ut på det här lite grann faktiskt. Vi väntar på ytterligare en paneldeltagare. Och hon lär vara på ingång. Så därför så kallpratade jag lite. Men nu kan jag inte kallprata längre, utan nu vill jag presentera de som ändå är här i panelen. Christer Jönsson som står bredvid mig här, professor emeritus i statsvetenskap vid Lunds universitet. Och Joakim Palme, professor i statskunskap och ordförande i Delmi. Den kan du få utveckla lite senare. Och Thomas Hammarberg, ordförande i den här regeringstillsatta kommissionen mot antiziganism. Och fram till 2012 var du Europarådets kommissionär för mänskliga rättigheter. Och du är också socialdemokrat och är här som en av politikerna. Aha. Ja, det kan vara bra att veta det. Men det är en sak. Jag är en av två ordförande i en av regeringen tillsatt analysgrupp om global samverkan. Ja. Det var det jag trodde jag skulle representera här. Ja, och det gör du absolut. Så det var bra att du kompletterade med det. Tack. Jag tycker vi ger dem en applåd. Och själv heter jag Patrik Hadenius och är chefredaktör bland annat på Forskning och Framsteg och ska leda det här samtalet. Och jag tänkte inleda det med en fråga till dig, Christer. Alltså det heter oheliga allianser, bäst på att nå millenniemålen. Kan vi först då bara kort reda ut millenniemålen? Vad är det? Jättekort. Väldigt kort så var millenniemålen var 8 stycken mål som man kom överens om år 2000 i FN. Och som man har arbetat mot. Och där man väl mycket kort kan säga att på de flesta av de här millenniemålen så har det gått i rätt riktning. Man har inte nått ända fram och på många av dem har man inte nått särskilt långt fram. Men det har ju också lett till en ny process där man ska ha en ny uppsättning mål som heter Sustainable Development Goals, SDGs, allting får en förkortning. Och det intressanta där är ju att till skillnad från den process som ledde fram till beslutet år 2000 som var ganska informell och där mycket av förarbetet egentligen gjordes i Kofi Annans sekretariat. Enskilda personer i hans sekretariat. Givetvis i samverkan med viktiga medlemsstater och så vidare. Men där medlemsstaterna till sist mer eller mindre motvilligt gick med på de här formuleringarna. Nu vill man ha en väldigt inkluderande process och det är också ganska typiskt för internationell samverkan idag. Man ville få med alla olika organisationer, företag, NGOs och så vidare. Och det har lett till ett förslag om en ny uppsättning mål.
Och till skillnad från den här lite strömlinjeformade 8 mål som man hade tidigare, så har man hamnat i ett förslag som ligger på bordet och ska beslutas i september i FN med 17 mål den här gången, och som de heter, om vi tar det på engelska, 17 goals, också 169 targets. Det vill säga 169 delmål. Det är ett sånt här tjockt dokument som jag har framför mig här. Och det kan man säga rätt mycket om. Det finns många som är dels väldigt orealistiska, en del väldigt vaga. Men det är ju resultat av en väldigt, väldigt omfattande och otymplig process, kan man säga. Får man göra det? Det ska vi hälsa Sofia Arkelsten välkommen till panelen. Tack så hemskt mycket. Jag har sett stora delar av kongresscentret på vägen hit. Jag ber om ursäkt, verkligen. Det är ingen fara. Men vi kom bakvägen här. Ja, vi är jätteglada. Du är riksdagsledamot, ska jag säga också. Ja. Och är här som moderat sådan dessutom. Det passar precis. Bra, va? Ja, det är jättebra. Vilken tur. Ja, ja, bra. Ja, bra. Jag tycker att vi är Sofia en applåd också. Ja. Så här, jag förtjänar inte den just nu, kan jag säga. Men, nej, men då får du göra dig förtjänt av den snart. Exakt. Jag tänkte bara, kan du bara konkretisera de här målen? Du får gärna ta något av millenniemålen, bara säga. Vad är det för typ av mål vi pratar om här? Alltså millenniemålen, det handlar ju om att utrota extrem fattigdom och hunger. Grundskoleutbildning för alla barn som nu har utvidgats till vidareutbildning, högre utbildning och så. Främja jämställdhet, öka kvinnors makt, minska barnadödligheten, förbättra mödrahälsan, bekämpa HIV/AIDS, malaria och andra sjukdomar och säkra hållbar utveckling. Kom med väldigt sent i processen faktiskt. Och utveckla globalt partnerskap för utveckling. Det är de 8 som fanns. Och hur ser, och är det här mycket som du nu då målar upp som något mycket, ja, du suckar till och med när du säger det. De här 17 goals och 169 targets, vad är liksom... Ja, det här med att utveckla mål. Vi har ju alla, inklusive på institutioner ute på universiteten och företag, ska ha strategiska planer och så vidare. Och då vet man ju att om det ska vara något annat än retorik och vackra ord, så behövs det ju på något sätt man ska kunna stämma av hur man ska kunna ha indikatorer på hur långt har jag kommit, är jag på rätt väg och så vidare. Problemet när man har så oerhört många viljor som ska enas om ett dokument är att en del blir väldigt, av de här målen blir väldigt orealistiska. En del blir oerhört vaga. Det blir i princip har karaktären av en önskelista. Det är också problem med det står aldrig någonstans var ska vi utkräva ansvaret för att de här genomförs. Är det på nationell nivå? Är det internationella organisationer? Är det på lokal nivå? Är det företag? Och så vidare. Och så vidare. Det gör det lite för vagt i min smak. Och den här oheliga alliansen då, så du pratar om att det är många viljor, men de är dessutom... Och då kommer vi in lite grann på det vi har forskat kring i den här, och det finns en forskningsrapport som ligger där ute för den som är intresserad att plocka upp. Och det handlar just om... Förlåt att jag avbryter, men du viftar så kort. Alltså det är en bok som heter... Den heter Demokrati bortom nationalstaten, stort frågetecken. Och det handlar om ett forskningsprogram som stöds av Riksbankens jubileumsfond och som där vi har undersökt hur icke-statliga aktörer allt mer har kommit in i internationella fora, internationella organisationer, FN-systemet och så vidare. Och det gäller allt ifrån företag till olika frivilliga organisationer, eller NGOs, stiftelser, rörelser och så vidare. Och där kan man ju se, vi har gjorde en undersökning av 50 olika internationella organisationer och gick till och med ner på underorganisationsnivå, så vi kom upp till 300 enheter ungefär. Undersökte reglerna för tillträde av andra än stater i de här organisationerna från 1950 till 2010. Och då ser man en väldigt tydlig utveckling där kurvan springer iväg kring 1990.
efter kalla krigets slut. Där kalla krigets förlamning släppte på något sätt över FN och internationella organisationer. Och man ville släppa in, men samtidigt som man såg civilsamhället som bärare av demokratiska traditioner eller som någon slags fundament i det nya demokratibygget i Östeuropa och så vidare. Och då vill man släppa in också frivilliga organisationer, NGOs. Och det har varit en oerhört stark utveckling och som slår över hela fältet. Och en önskad utveckling, eller hur? Den har väl varit önskad och den har, man kan säga så här va, att många har ju då hävdat att på det internationella planet har vi ju ingen riktig demokrati, utan det är stater som representerar det, och dessa stater i FN till exempel är flera demokratier, men det finns andra som alls inte är demokratier och så vidare. Så det, och som sagt, globalt finns det inte någon demokratisk process. Nu ser man ofta att i och med att de här speciellt civilsamhället kom in, så skulle man få därigenom en start på en demokratiseringsprocess. Och det kan man ju säga. Det har så till vidare att nya röster har kunnat göra sig hörda. Och så där. Men å andra sidan, så dessa nya röster är ju... De kan man ju fråga sig varifrån de har fått sitt mandat. Mm. Är de demokratiska själv? Ofta är det organisationer som är baserade i den rika delen av världen och talar för den fattiga delen av världen på deras vägnar. Vem fick de den uppgiften ifrån och så vidare. Så att det är därför det här frågetecknet med demokrati på de nationalstaten. Sen är det också så att FN under Kofi Annans tid ville dra in företagen också i det internationella samarbetet och såg deras medverkan som väldigt viktig för att kunna uppnå millenniemålen och andra, och hitta lösningar på andra internationella problem. Och det var en väldig vändning i FNs. Det var verkligen en ohelig allians, så att du vet att FN tidigare hade ju haft en håll företag på armslängds avstånd och hade till och med en organisation som skulle vad heter den nu, alla dessa förkortningar, men det handlar om att hålla reda på multinationella företag, speciellt i tredje världen, och det var liksom avvågningsställning. Denna organisation, den gick inte i döden direkt, den flyttades över som en underavdelning till UNCTAD, United Nations Conference on Trade and Development, eller som den ibland brukar uttydas, under no circumstance take a decision. En ganska bortglömd del av FN-organisationen. Men det var alltså början på fin döden för den organisationen. Och istället kommer det då UN Global Compact år 2000, där man bjuder in företag att vara en del av FN-organisationen. En väldigt informell organisation, men där man, flera företag så att säga, får sätta FN-märket på sin logo och så vidare. Över 7000 företag numera medlemmar. Man ska ställa upp på FNs principer, men i övrigt är det inga sanktionsmöjligheter, utan det är shaming and blaming som olika NGOs kan ägna sig åt, och där till exempel svenska företag har råkat ut. Låter som en allt, ju längre du talar desto mer negativt blir det på något sätt. Jag tänker att jag ska stoppa dig nu. Joakim, är det så här illa? Det är det noga. Ja. Kan du utveckla det? Nej, men det som Christer beskriver här som en förhoppning kring att då låta de här 1000 blommorna blomma har förbytts till att man har då bland annat genom forskning och kartläggning upptäckt en rad av de problem som man inte hade tänkt på när man liksom satte igång den här utvecklingen. Och det är klart att om du fråga mig om lite mer specifikt, så skulle jag nog nämna migrationsområdet som ett exempel på det här.
där vi å ena sidan har en lagstiftning, en global lagstiftning kring det här med hantering av flyktingar som jag menar, på något sätt ändå finns där och fungerar. Men när det gäller regleringen av annan migration som är av arbetskraftskaraktär till exempel, så finns det inte samma regelverk. Det finns inte några FN-organisationer som man kan kräva ansvar av, utan det finns då den här typen av konglomerat av organisationer som ligger i så här kanten på FN eller delvis i FN eller helt utanför. Och det leder då till att det finns en stor oordning kan man säga. Och på kölvatten på det så missar man de möjligheter som finns för migration att spela en roll, inte bara för de gamla millenniemålen utan också för de här nyare utvecklingsmålen. Och vad jag tänker på är att det ändå finns en möjlighet i migrationen både i de stora betalningsströmmar som skickas från migranterna själva till hemländerna. Det är otrolig kraft i det. Alltså, flera gånger större än världens samlad bistånd. Det finns också den här och där, ifrån av liksom bra institutioner för det här så tappas de här betalningsströmmarna på otroligt mycket pengar så att det landar mycket mindre pengar än vad som skulle kunna landa i de fattigaste länderna. Vi har också det här med då att arbetskraftsmigrationen dräneras på pengar därför att de som rekryterar arbetskraft i andra länder de betalar jättestora summor till mellanhänder eller ännu värre, migranterna själva får betala jättestora summor till mellanhänder som de får jobba i flera år för att kunna finansiera innan de kan börja försörja sig själva och skicka tillbaka pengar till. Och det är klart att på det sättet så sett i relation till världens fattigdom och de fina mål som man har för utveckling så saknar man då internationella regelverk och organisationer som skulle kunna kraftfullt då, utnyttjas för att och främjar den här typen av utveckling. Så att, och sen försöker man då hantera situationen på olika sätt. Och då blir det ju det här lite lösare då, nätverket som ska då samarbeta och styra det gemensamt. Och där lyckas man ibland komma framåt, men andra gånger så blir att man inte tar några beslut helt enkelt. Thomas, du står och nickar här när du hör det här. Jaha, jag trodde jag skakade på huvudet. Jag har en hel del synpunkter. Ja. För det första, alltså, det är verkligen fråga om halvtomt eller halvfullt glas. Ja. Vi har 193 medlemmar i Förenta Nationerna som ska försöka komma överens om någonting. Jag tycker faktiskt att millennieprocessen var fantastisk. Mm. Jag tycker också att det som är starten på den nya processen är ganska enastående. Att här har representanter för 193 länder samlats, haft en serie olika möten och nu på väg då, beslut i september, har fattat beslut. Kanske inte om mål egentligen, utan om prioriteringar. Och vilka prioriteringar ska vägleda Förenta Nationerna i framtiden och förhoppningsvis också inspirera nationell planering och nationell lagstiftning och så vidare. Och det nya här som måste betonas i den nya målen, det gäller inte bara de fattiga ländernas utveckling och vårt bistånd till dem, utan det gäller alla länder. Och det betyder att man nu för första gången har samlade beslut i Förenta Nationerna om att man måste verkligen tackla klimathotet och miljöförstöringen. Så det är en stor del av de här 169 delmålen handlar just om klimatomställningen och att det kräver någonting. Och den andra viktiga biten är att det är ett erkännande här från alla som har varit med i den här processen, inklusive de internationella organisationerna, inklusive Världsbanken och Monetära fonden, om problemet med de växande klyftorna, de sociala klyftorna, fattigdomsskapet inom länder och även i utvecklingsländer på den lägre nivån. Så här händer det någonting. Och man kan få det här att inspirera Förenta Nationerna, då tror jag faktiskt det kan bli nästan en pånyttfödelse för betydelsen av Förenta Nationerna. Men det är en utmaning och det är därför jag tycker det är så viktigt att nu här, både i Sverige och i andra länder, det har börjat en diskussion. Hur ska man försöka göra det här till något mer än förhoppningar? Mm. Så någonting som verkligen, och då börjar man diskutera, då behöver forskarna
indikatorer, hur man ska planera vettigt, hur man ska säkerställa att företagens dynamik kommer in i bilden, de frivilliga organisationerna också kan bidra och så vidare. Så att jag upplever det här som en viktig utmaning i det fortsatta arbetet, och jag hoppas att vi inte liksom fastnar i en sorts negativ FN och det är orealistiskt och dumt och sådär. Nej, låt oss ta den här chansen, va? Och därför tycker jag att det här är en möjlighet att verkligen få någon sorts känsla av att vi har ändå gemensamma mål i världen som handlar om överlevande. Klimathotet måste diskuteras i alla länder och vi måste vara beredda till kompromisser. Det finns luckor här. Det finns luckor när det gäller militär säkerhet till exempel, och det finns luckor när det gäller migrationen, inte minst. Mm. Visst, men det fanns inte underlag här. Alltså en möjlighet enligt, och jag tror det beror mycket på att stormakterna inte satsade på de frågorna. De är inte beredda att kompromissa där. De gör det inte när det gäller migration, EU inte heller, och de gör det inte när det gäller säkerhetsfrågor, för de tycker att det är frågor man kan ta utanför FN och liksom besluta i mindre grupper. Va? Och man har inte lyckats få in den verkliga ekonomiska dynamiken i FN-systemet. Man har G7 eller G8, man har G20 och så vidare, så att där har vi ett annat problem. Va? Men jag har liksom ett annat take på det här. Jag tror att det här är någonting som är intressant. Christer, du ska få svara snart, men Sofia, du kan väl få fyll på lite. Ja, men så här, det är ju väldigt tydligt, vi har en klyfta här. Vi som är positiva till detta och ni som är inte lika positiva. För jag ser ju också att vi har nått så otroligt långt. Millenniemålen var ju ett sätt att kunna strukturerat arbeta med och mäta stater. Där man faktiskt har tryckt fram en öppenhet som inte har funnits tidigare. Vi har alltså kommit ganska långt från att när mänskliga rättigheter sågs som någonting som var för den egna nationalstaten, och varje åsikt man hade om det var att man rörde sig inom deras egen jurisdiktion och att det liksom stängdes så att det blev negativt. Så millenniemålen är ju fantastiska på det sättet. Vi har ökat väldigt mycket när det gäller, jag ska inte säga bra statistik, men inte lika dålig statistik. Så här, det finns en hej, jag är halvfullt, kom ihåg. Det finns en rörelse mot att man börjar förstå hur bra och hur viktigt det är. Men jag tror också att beslutsfattare runt om olika länder ser att det här gynnar de egna länderna. Ska man prata lite om det som är nytt och som är spännande, så är just universaliteten. Alltså att de här målen kommer nu röra alla länderna, och det är precis som du, jag satt och nickar Thomas. Här Thomas, är precis som Thomas sa, vi ser ju en utveckling nu där vi har länder som har väldigt rika människor och också väldigt fattiga människor. Vi diskuterar det här ganska mycket när det gäller biståndspolitiken, att förut var det väldigt tydligt att det fanns helfattiga länder, men nu ser problematiken möjligen lite annorlunda ut, och det här är ett sätt att kunna möta dem. Jag tycker också att det är rätt fantastiskt att vi har börjat landa i ett dokument som faktiskt inte är dåligt. Vi har rimliga skrivningar om SRHR, fast det inte får heta exakt så, men alltså om sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter, det som täcktes in i mödradödlighetsmålet förut. För det är också en väldigt viktig fråga. Det handlar om kvinnors rättigheter, möjligheten att bestämma över sin egen kropp. Och helt plötsligt är det en global fråga, någonting som tidigare har varit extremt lokal, där makten över kvinnan har varit någonting som har utövats och som faktiskt har hållit länder tillbaka. Nu helt plötsligt så vänder det, och det är ju otroligt spännande. Sen tycker jag om också att det här handlar om att det inte bara är politiken, alltså politiker och institutionerna, som gör att de här målen ska nås, utan jag tycker det är bra och hälsosamt att man också inkluderar andra. Med det sagt så måste vi också förstå att den stora bataljen nu kommer bli vilka värderingar är det som ska finnas med när det gäller bistånd och utvecklingsfrågor. Vi måste slå vakt om de värderingar som vi tycker är viktiga, för de hotas lite grann, och det finns andra värderingar som konkurrerar. Man kan titta på Kina, så MR-frågor. Man kan titta på evangelister från USA som kanske är aktiva i biståndet och som har helt andra åsikter när det gäller SRHR. Ja, det finns liksom, ni fattar, ni är smarta, ni kan det här också. Men det är väldigt intressant att se rörelsen. Just det, ja, nu. Nu kom ni igång. Ja. Nej, alltså, det är väldigt svårt att
så att säga tycka illa om någonting som står här. Va? Så är det. Det är lite grann det som är problemet. Det är en önskelista. Vi tar goal 16 och så tar vi 16.1. Significantly reduce all forms of violence and related death rates everywhere. Ja. 16.5. Substantially reduce corruption and bribery in all their forms. Men det ställer jag delar ju krav, kanske inte det krav, optimism det att FN-kanalen ska genomföra klara av. Att problemet tycker jag lite grann det är det här. Och det där vi har forskat, jag ska säga, jag har inte forskat kring det här millenniemålen. Jag har bara som sagt läst igenom dem nu och blivit något skrämd av vagheten. Men det, sen är det en organisatorisk fråga här, va? Vad vi sa, millenniemålen hade ju, de kom till, vi hade ett millennium, det var någonting speciellt. Va? Vi hade Kofi Annan i FN som utövade ledarskap. Jag ser inte samma ledarskap i FN idag. Vi står inför ett nytt generalsekreterarval som där det pågår häftiga diskussioner i låsta rum, men vi har inte sett någon riktig kandidat ännu. Och det är väl ju så att den som skulle vara riktigt kvalificerad för det jobbet kommer aldrig att bli vald på grund av sättet man tillsätter det, att man måste ha enighet i säkerhetsrådet. Dessutom är det ju så att det har kommit en helt ny kategori som är intressant som när vi säger att det inte bara stater, inte bara internationella organisationer. Vi får en växande flora av public-private partnerships, internationella, global public-private partnerships. Där man säger att det är en win-win-situation, man ska poola sina resurser och så vidare. Och det finns goda exempel där man har gjort väldigt mycket till, som Gavi, som handlar om vaccination av barn och sånt. Och där en av de stora aktörerna är Bill and Melinda Gates Foundation. Detta är ju egentligen en av de största aktörerna internationellt sett idag. Men vi får, vad vi ser är ju här är många experiment, men här är också en fragmentering av beslutande eller organ som ska så att säga göra någonting åt det här. Och det är det som ibland saknas. Vem gör vad och vem ställer vi till ansvar? Ja, Sofia, Thomas som ser en revitalisering och du som ser nästan en förskingring här. Men Sofia, ja, men i och med att det är ett FN-system så är det ju staterna som ändå är de som måste ta ansvar. Och ansvarsutkrävande är ju en viktig del i den här diskussionen. Men jag tycker mål 16 är jätteintressant, det som du läste några stycken av här. För det handlar ju om promote peaceful and inclusive societies for sustainable development. Och att man ska få access to justice for all. Det är ganska mätbart. Har du tillgång till rättvisa eller inte? Och ja, byggandet av rimliga institutioner. Där har vi också ett mål som är 16.2 som jag tycker är väldigt bra och väldigt mätbart. Som handlar om att man ska end abuse, exploitation, trafficking and all forms of violence against and torture of children. Alltså det här är ljusår från när mänskliga rättigheter igen, när mänskliga rättigheter sågs som någonting som var ett lands interna angelägenheter. Hur jag behandlar vår befolkning, det är ingenting som FN har med att göra. Alltså det är inte bara ett fall framåt, det är ett skutt framåt. Det här är bra. Vi måste heja lite på det som faktiskt är bra. Och men faktiskt, så här är det. Som politiker, vi jobbar nästan bara med elände. Det är ju ingen normal människa som ringer sina politiker och säger gud vad bra allt det. Utan vårt fokus är alltid det som inte fungerar. Och jag förstår att det blir roligare debatter om det är det vi jobbar liksom diskuterar om också. Men lite kan jag ändå känna att ett sånt här enormt regelverk, klarar vi att hantera världens problem på 169 delmål, då är ju det fantastiskt.
Sen är det ju så, det är lätt att säga så här, ja, vem är emot det här att man ska tortera barn? Men det finns faktiskt folk som tycker att det här är rimligt. De ställs inte inför rätta, för det finns inte rättssystem uppbyggda. Det finns inte institutioner. Det här är människor som är helt rättslösa. Nu säger vi på global nivå, det här är inte acceptabelt. Detta är någonting som vi jobbar mot. Och någonstans så tänker jag ändå, det här är bra. Så, som politiker och gammal jurist så, här, så känner jag att... Jag ska snart släppa in publiken också om ni har kommentarer, så fundera på om ni vill säga något. Men Joakim, du viftar och även Thomas. Jag försöker vifta. Jag tycker möjligen det här med millenniemålen var liksom komplicerat nog, 8 mål. Om man tittar på realiteten så var det ju fattigdomsreducering som fick fokus. Och det drev utvecklingen framåt, tror jag. På lite på gott och ont. Jag tror möjligen att man tappade bort en del av det här utvecklingstänkandet så att det blev bara fattigdomsreduktion. Och det är fattigdomsreduktion på väldigt, väldigt låga nivåer. Sen kan man dessutom säga att det är klart att det mesta av jobbet med fattigdomsreduktionen var ju inte biståndspolitiken som gjorde det, utan det var demografiska förändringar när man fick fallande födelsetal, och vilket bidrog till en helt annan försörjningssituation. Så att det fanns liksom lite av en automatik när man väl fick igång den här demografiska transitionen. Det som jag tycker är jag är inte heller för barntortyr. Utan, det var bra. tycker till och med att barnaga borde förbjudas, vilket länder faktiskt i den europeiska unionen inte riktigt är ens om. Men man tittar på den europeiska unionen som en lite experimentplats för sån här utvecklingsagenda, så hade vi ju den gamla EU-agendan som var ju utvecklingsmål för den europeiska unionen också med nästan 120 indikatorer. Och man drunknade i den processen, skulle jag vilja säga. Så att det finns betydande faror i att ha en där liksom allt det bästa med, att det blir det godas fine på så sätt att det finns ett antal väldigt centrala faktorer som man skulle kunna få ett större fokus på för utvecklingspolitiken. Då skulle jag vilja hävda att det finns en del man skulle kunna bygga vidare på. Så förhoppningen är att man använder den här breda plattformen, så att säga, rullar ut det och sätter igång en process. Men det finns ingen chans att man når de här målen till 2030, och det liksom kan ju verka demoraliserande för en sån här väldigt stor agenda att man liksom inte når. Det var ungefär som första femårsplanen i Sovjet. Om man efter några år som var på väg att nå den här målen, då dubblar man agendan och så havererar allting. Och sen, ja, det gick ju dåligt av också andra skäl. Man sätter det förut på något sätt. Jag menar att kan man liksom hitta några centrala bitar och göra som man gjorde med millennieagendan, då kan man få lite verkstad där. Och då tror jag att den här fokus på finansiering av utveckling är otroligt viktig. Och där är det ju så att vi har ju en hel del instrument för vår del av världen att jobba med, där man kan använda utvecklingsfinansieringsgarantier för att få in privat kapital, inte bara Bill och Melinda Gates, utan liksom sådana som vill också tjäna pengar, som inte redan gjort det. Och det finns många sätt. Mitt favoritområde är pensionsstiftelser. Att vårt pensionskapital är placerat inte bara i Sverige utan globalt. Man kan gå hem och liksom granska sina pensionsförvaltare nu med allt bättre indikator på vad de placerar i för. Bjuder du inte in ännu fler oheliga allianser nu här? Nej, men alltså, det blir att det finns ju också inom att vi vill ha allting, liksom, att kunna utkräva ansvar och så vidare. Men har då den här lite mer realistiska uppfattningen om vad som kommer att driva utveckling under nästa 15 år, då kommer vi att se att det är massa aktörer som vi inte kan få demokratisk kontroll på, i alla fall inte inom de nästa 15 åren, som stora företag och så vidare. Och då måste man liksom hitta spelregler och lura in dem i indikatorsystem av olika slag, så att vi kan bidra till att de här, i alla fall man kommer närmare de här målen. Kort nu, Thomas och Christer, så ska vi sen se hur det ser ut i publiken. Jag fortsätter på min linje om det halvfulla glaset. Ja. För det första,
för att betona betydelsen av civilsamhället. Vi har nu över hälften av EU:s medlemsstater som har förbjudit aga, barnaga. Och det är ett enormt framsteg, och det vill jag säga att det beror mycket, mycket på de frivilliga organisationerna, i någon mån UNICEF. Så det sker saker i opinionsbildning. När det gäller vad Joakim sa om den enorma betydelsen av finansiering av utveckling, så kommer det nu nästa månad en konferens i Addis Abeba som kommer att behandla precis det. Och det som är intressant med förberedelserna där, det handlar inte bara om att de rika länderna ska ge pengar till de fattiga, utan det är en mycket mer nyanserad diskussion som bland annat också tar upp resursanvändningen inom de fattiga länderna, tar hänsyn till migranternas hemsändning av pengar och så vidare, och effektiviteten i hur biståndspengar används. Så Och för mig illustrerar det att de här nya målen, det är inte mål som ska mätas om siffrorna har vi nått eller inte, utan det är ett ramverk med prioriteringar där det gäller att utveckla alla de här så långt det går, och jag tror det redan är på väg alltså. Och därför, om jag får lägga till en sak, vi håller på i den här analysgruppen som jag nämnde här i början, på att titta på möjligheten att sprida större förståelse för. Det handlar inte om en svensk modell, men det handlar om en erfarenhet vi har gjort på arbetsmarknaden. Där det är respekt ifrån löntagarna att de som driver företag har rätt att fatta vissa beslut. De driver företaget. Å andra sidan att företagarna måste acceptera rimliga arbetsförhållanden för de anställda. Alltså den typ av Saltsjöbadsanda som vi vill inte använda det internationellt. Men det finns någonting i det här som är väldigt viktigt. Och om det kunde sprida sig internationellt, och vi har kopplat den här idén till flera av de där delmålen här, så tror jag att man skulle kunna få en betydligt bättre harmonisk situation, mål 16, i flera länder. Ökad produktion. Och alltså, det skulle kunna driva på utvecklingen mycket, tror. Men det här är en vision, en idé, men jag hoppas att det kan vara ett av resultaten av det här ramverket. Christer, sen får jag se någon hand upp här. Jag kan bara säga att jag önskar er som opinionsbildare lycka till. Jag avundas er inte. Millenniemålen, 8 stycken, och det var väldigt svårt att gå ut på gatorna i Sverige och hitta någon som kunde räkna upp alla 8 och så. Men att sprida opinion för den här önskelistan tror jag blir det är en del av svårigheterna med det här, i och med att det, utan då gäller det att hitta någon ingång till detta som för det, för jag ser det som en ett sätt att påverka den internationella opinionen, den globala opinionen, snarare än någonting annat. Och då, som opinionsbildande instrument, så har den inte optimala kvaliteter, så att säga. Nu har vi en kommentar i publiken här. Ja, tack. Sofia Tuschinska, företräder svensk stålindustri. Vi ser med stort intresse på det här dokumentet och funderar mycket på vad betyder det här för oss som är globala aktörer, för oss som har enats som bransch i Sverige om en vision för 2050 och hur det spelar samman här. Några frågor då, eller funderingar som jag gärna tar era kommentarer på, det är ju att det är många mål, det är många delmål. Men det finns, och där skulle jag instämma, en stor styrka i att man tar in de ekonomiska aspekterna mycket tydligare och då andra aktörer. Men om man nu har de här, ser ni att det finns ett behov av att man, eftersom länder ser väldigt olika ut, är det en process nu att säga att det här är de globala prioriteringarna, vi i Sverige eller vi i EU har 16, 17,5 och jag menar, finns det något sånt som vi ska lägga tonvikt vid? Det är den ena frågan. Liksom, finns det liksom en kraft i att ha det här stora ramverket, alla berörs? Det andra är det här 2030, jag tycker det är väldigt nära på tiden. Vad skulle ni önska att det hände mellan typ de antas i september och 2030 för att liksom hålla kraft i det här? Får jag bara fråga dig, är det här ett exempel på en transnationell aktör här nu som vi hör prata? Ja,
Ja. Så det här är ett exempel på... Ja, vad bra. Nu får vi höra ett svar. På den här kommentaren. Ta ett par frågor. Gör riksdagstricket. Ta ett par frågor. Ja, har vi fler frågor? I grupp. Ja, ni är så vana i riksdagen. Ja, här har vi en. Och då får jag be dig vara jättekort, för vi har redan gått en minut över tiden. Men vi började lite sent, så att det är, om det är okej för alla, så det kör vi lite. Mitt namn är Cecilia, och jag undrar, efter 2030, när vi alltså inte antagligen kommer att ha uppnått målen, vad händer då? Det var en väldigt bra fråga. Hade vi en tredje fråga? Där har vi en. Jättebra. Så svarar vi och summerar efter det. Exakt. Låter det bra? Jimmy Kolker, jag är här på besök från USA. Jag är på US Department of Health and Human Service. Men jag vill bara ställa frågan. I kontrast med år 2000, där det var den här oheliga alliansen var förväntningar att det skulle vara biståndsgivare, staterna och civila samhället som kör den här. Nu är egentligen frågan om staterna, i synnerhet mellaninkomststaterna, skulle satsa på sån här Sustainable Development Goals. Jag vill ha åsikter från panelen om det är realistiskt att de kunde ändra prioriteter och att hur det här kunde driva den ändringen. Bra, tre bra frågor som vi kan få några korta. Joakim viftar först där. Ja, det fångar egentligen upp det som Sofia var inne på, nämligen att de flesta av världens fattiga människor lever idag i länder som inte är fattiga egentligen. Det finns ett resursöverskott. Och då tycker jag att man bör också föra in i den här diskussionen, vad finns det då för medel som kan leda till en hållbar fattigdomsreduktion? Och då finns det ju en del skrivningar kring sociala trygghetssystem, försäkringar för sjukvård, för inkomst, som kan vara sätt att då bygga en sån här hållbar utveckling som inte bara leder till att man ger den fattige en fisk, utan också ett fiskspö. Och där tror jag att det är liksom begreppsapparaten är användbar, och liksom skrivningarna i sig leder till liksom en normbildning som kan vara användbar. Men jag skulle önska mig att man var lite tuffare kring det här med de medel som används. Och här finns det ju goda exempel ute. Brasilien har ju varit framgångsrikt inte bara få ekonomisk tillväxt utan också minska fattigdomen kraftigt. Så att, ja, här finns det absolut anledning att sätta press på de här länderna. Christer, hur vill du svara? Och glöm inte alla frågor. Jag vill svara med att FN, även om man kommer överens om det här, så FNs medlemsstater är väldigt olika och tycker väldigt olika och ligger väldigt olika i förhållande till detta dokument. Det kommer de att göra 2030 också, och säkert efter 2030. Jag tror inte man ska ställa allt för stort till FN per se, så att säga, utan vad vi ser idag, det är ju egentligen att det är fler och fler som agerar globalt och som kan, så att säga, använda detta som riktmärke och ange en färdriktning. Det gäller allt ifrån NGOs, stiftelser, public-private partnerships, företag och så vidare. Och det är en betydligt större uppsättning aktörer idag på det internationella planet. Det kommer att vara kanske ännu mer komplext efter 2030. Vi kommer inte att uppnå dem, men jag tror att vi behöver sätta tillit till en större uppsättning aktörer än och inte ha en övertro på att FN ska kunna få igenom det här. Så att säga. Speciellt ett FN med svagt ledarskap, som är nog det FN vi tyvärr får se fram emot. Thomas och Sofia, ett sista ord? Alltså, utmaningen är att kombinera idealism med realism. Och jag tror att det här är en ram för att nå framåt där. Att vi ändå har de här målen som är överenskomna av samtliga medlemsstater, och kommer att bli det förhoppningsvis i september. Och vi har redan börjat med fördjupningar. I december i Paris kommer vi ha en ordentlig genomgång av klimathotet och konsekvenserna där. Och jag är övertygad om att det kommer att bli fler och fler sådana här konferenser där man borrar sig djupare och djupare. Så eftersom det inte är exakta mål i meningen 20% eller 200 miljarder och sånt där, utan det är
det är faktiskt prioriteringar som har definierats i det här. Så jag tror inte man skulle behöva se en situation där det bara spricker. Vi kommer att kunna röra oss framåt. Jag tror det kommer att bli mindre konflikter till exempel. Jag tror det kommer att bli mer och mer respekt för kvinnans rättigheter, för barnens rättigheter och så vidare. Och bara det att det går åt rätt håll är jätteviktigt. Och sen, alltså, de förra millenniemålen, de var inte bara produkten av Kofi Annan, utan det var produkter av en serie olika större internationella konferenser där regeringar brottades och formulerade sig, och det ledde till de där millenniemålen. Man hänvisade från en konferens till den nästa och ett dokument till den nästa. Så att det är skrivet nu, eller blir skrivet i september, har en viss betydelse, för man kommer referera tillbaks till det. Så att det är någonting som kommer till rullning, och det är därför jag tycker att vi ska ta den här möjligheten och stödja den här processen. Jättekort. Det är ett superår i biståndsvärlden i år. Och det är precis som Thomas beskriver. Du är lite min bästa kompis i den här panelen, känner jag tydligt. Ja, så är det så. Och jag tror att det finns en styrka. För det vi ser i det här, inget disrespekt mot er andra, men det vi ser i det här förslaget är ändå ett mycket bättre förslag än vad vi trodde. Och det är resultatet av så oerhört mycket arbete av kompetenta och duktiga engagerade personer som liksom samlas i detta papper. Varje land kommer ju behöva hantera den här frågan på sitt sätt och blir också ansvariga och behöver fundera på vad, har vi sett till att vi har stopp på våld mot barn till exempel. Och det här är ju egentligen inte slut. Det här är ju slutet av den politiska processen, men början på väldigt många andra politiska processer, men också med ett stort och brett engagemang från civila samhället. Så att, det här är bra. Så. Det här är bra. Vilken bra slutkläm. Vi ger en applåd till panelen. Tack.